Hej och varmt välkommen till en ny rapport med mig, Ivar Kristoffersson, Soul Warrior Energy, Själens krigare heter vår firma. Det kommer att handla om Uranus går in i oxen och den fantastiska nymånen och Merkurius stationär som sker, allting detta sker den 6 mars. 6 mars. Fantastiska tider. Och jag vill också annonsera att jag kommer ha en rea första gången på ett tag. 25% rabatt på alla mina rapporter eller horoskop. Jag talar lite mer slutet, se detaljer på hemsidan annars. Och så att den 24 mars kommer jag till Limhamn, Limhamns Folkets hus. Och har ett föredrag om stjärnfrön och tvillingflammor, vår galaktiska historia. Och vill du delta så hör av dig till mig eller Camilla Nilsson för Limhamn 24 mars. Nu då, och jag vill komma ut lite tidigare för att jag har insett lite saker här. Det ramlar ju ner lite små poletter i allting som sker, och stora också. Och först då så ska jag dra en runa för den här nymånen. Solen, månen och Neptunus tillsammans i fiskarnas tecken den 6 mars. Och detta är då, det sker då 19, nu ska vi se här, så att det sker 17.04 på kväll, eftermiddag. Och Uranus går in ungefär 9:30 i oxen på förmiddagen då, den 6 mars. Och det här är då den här runan. Och den måste jag slå upp för säkerhets skull. Lite hum om vad det är. Säkrast att slå upp den. Det är pedra, det är klippad igen. Det är att vi är klipporna i den nya förändringen, i den nya tiden. Det är vi som genomför det genom vårt inre arbete. Pedra. Och i en runtolkning så kan det vara det här att vi kan ha spelat olika roller och förlorat oss själva, och då gäller det att vara trogen mot sig själv, att hitta sig själv och att skapa sitt eget liv. Och här har vi nu en fantastisk möjlighet med den här nymånen, när Merkurius också är stationär under själva nymånen. Och perioden fram till dess för förlösning för allt detta som hände, som jag visade i förra rapporterna kring Pluto, Saturnus, södra Norden här i stenbocken. Nu vill jag också ta ett kvanttarotkort för nymånen. Det är 80 kort, en mix av kvantfysik och tarot. Det här blir 9 av svärd. Nian är ju enhet, oneness, källan. Och svärdet är skär igenom illusionerna. Vi ska se vad den här säger om detta. Det är den påminner oss om att det finns inget att vara rädd för utom rädslan självt. Vilka mörka känslor behöver du konfrontera? Vad är det för rädslor som du fortfarande behöver se, känna, omfamna och därmed neutralisera, acceptera? Vi är ju gudomliga varelser. Vår själ färdas här tillfälligt i den här kroppen som vi har just nu. Men vad vi framför allt är ju den här gudomligheten som nu visas genom nymånen tillsammans med Neptunus mitt i fiskan, som är källan för allting. Oneness, en energi. Det är detta som vi framför allt är. Och sen allt det andra är ju ett sätt för oss att uppleva och förändra vårt medvetande. En själens resa
i oändligheten. Och då har jag för den här så viktiga livet, så har jag tänkt till lite och jag ska dela detta här. Då har vi här, för jag tänkte jag ska gå tillbaka nämligen till 18 februari. Och då har vi ju här jag har gjort en rapport kring, för det var då när Venus och Saturnus möttes i stenbocken. Och samtidigt så var Kiron 0,00 grad i väduren. Så att lyssna gärna på den rapporten. Och vad jag insåg nu är att det här är ju starten på, givetvis på en ny cykel. Inte bara Kiron i väduren. Det tar ju ungefär 7 år. Sådär. Utan också en starten på en 50-årig cykel. Kiron går väldigt oregelbundet. Det kallas först en asteroid, men kallas numera mer en dvärgplanet eller till och med en komet. Den går, har en väldigt konstig bana vid Saturnus och Uranus. Och därmed så har den väldigt oregelbunden. Den är längst tid i fiskarna och väduren. Och Kiron är ju hela våra solar och har gjort ett jättejobb här i fiskarna. Att hela de sår som har varit här med religion, med vår gudsuppfattning under de sista 8 åren när Kiron har varit i fiskarna, speciellt då de sista 4-5 åren, senare delen av fiskarna här. Och nu när Kiron går in i väduren så startar just det här ögonblicket, sätter tonen för de närmsta 7-8 åren för Kiron, men till och med de närmsta 50 åren utav helande arbete här på jorden. Och då är det ju det att vi ska introducera, manifestera den gudomliga kärleken Venus här på jorden under den här kommande 50 åren. Vi ska genomföra det här förändringen till den nya tiden. Och transformera det gamla patriarkala samhället. Och på ett vis så är vi redan där. Vi har börjat luckra upp tidsuppfattningen. Och tredimensionellt så är det ju dualitetsseparation, och då är allting oförklarligt precis, och det är linjär tid. Fjärde dimensionen som många av oss är i handlar om att vi börjar förstå att tiden är inte så här linjär, allting är här och nu. Ja, det är kanske mer av femte dimensionen till och med. Men när vi blir mer flexibla kring tidsuppfattningen, vi vågar se nya lösningar, vi vågar skapa vårt eget skapande inifrån. Vi går ur de här polariteterna, vi ser enheten, vi skapar oneness i oss själva. Och detta för det här helande, det här 50 åren framåt, så har vi ju då det här att hitta vår närhet till oss själva, kräftan här. Emotionellt, känslomässigt, ta hand om oss själva, våra barn och allt detta. Och vi har Uranus då i slutet på väduren. Jag är den jag är, det är vårt högre jag, Uranus, vid Andromeda-galaxen, vid det här ögonblicket. Och det är också hela den här perioden nu, de här veckorna eller månaderna, så finns ju Saturnus och Pluto. Pluto vår själ, Saturnus vår tredimensionella verklighet. Finns vid Lyrans konstellation där mänskligheten startade en gång i världen för många miljarder år sedan i vår vintergata. Det här har gått tillbaka till rötterna, gått tillbaka till källan, gått tillbaka till One, gått tillbaka ända ner till vår själ. Och hitta vårt nya sätt att leva, den nya kärleken, det nya livet, där allting är så annorlunda och byggs på ett helt annat sätt än det som har varit. Det patriarkata, regelstyrda samhället som har varit. Och för det här när Kiron då den 18 var vid 0 grader, så var också solen precis i slutet på Vattumannen. 29 grader i Vattumannen. Vattumannens tidsålder är här. Och då om vi tar och går vidare, för det som händer nu vid nymånen är ju att först kan vi titta lite på
datumen här. 6/3/2019. Det är både nymånen och att Uranus blir, går in i 0 grader i, ska se, här är Uranus 0 grader in i oxen och kommer stanna där då de närmsta 7 åren. Och Uranus har en mycket mer regelbunden bana, så att den tillbringar ungefär samma tid i alla tecken. Den går liksom runt solen i hyfsad cirkel. Men 6/3/2019, 6, 3 och 3. För 2019, om vi lägger ihop det blir det 3 också numerologiskt. 3, 6 och det blir också 9 då. Om vi lägger tillsammans lite här. Och här har vi ju tredje, fjärde, femte dimensionen, 369. Vi har också harmonier. Vi har frekvenser som Tesla till exempel använde i sitt liv för sina upptäckter. Och som vi kan utnyttja här. Och trean handlar om katalysatorn. Treenigheten. Det är att visa, att uttrycka. Sexan handlar om ta hand om, vara till världens tjänst. Och nian är då det kompletta oneness, tillståndet av enhet, källan. Och just 3 dagar innan det här, 3/3/2019, så har vi ju 333. Jag måste visa på de här siffrorna. En portal in i det här nya för den här magiska tiden. Och fram till den här Uranus inne i oxen och nymånen i stenbocken, så kommer ju månen. Att när jag spelar in det i månen här i början på stenbocken och kommer att passera förbi, som jag har en rapport kring Saturnus och Pluto här. Och djup emotionell förändring av din verklighet. Även södra Norden. Och jag har en förkylning här, jag bearbetar mycket i min arslinje för tillfället. Och sen kommer månen in i Vattumannen och sen kommer den då fram till solen och Neptunus inför nymånen här, den 6 mars. Merkurius står som retrograd här, men jag har ett annat program där jag kan kontrollera att Merkurius är stationär vid den här dagen den 6 mars. Den är stationär från 4 mars, alltså står till synes still från jordens utgångspunkt. Och det innebär nollpunktsenergi, det innebär ett ny möjlighet att skapa, precis som den här 0,00-energin för Chiron tidigare i förra och nu för Uranus här i oxen. Och stationär blev Merkurius, våra tankar, kommunikation och allt detta den 4 mars klockan 20 ungefär på kvällen. Och är det 2 dagar till 20 på kvällen den 6 mars. Och det innebär att vi har ett unikt tillfälle här, och det är också i 29 grader 37 minuter utav fiskarna. Den sista självande graden av fiskarna. Slutet på cykeln, slutet på patriarkatet och fiskarnas tidsålder. Och här står Merkurius still när Uranus går in i oxen och när vi har nymånen. Då har vi ett nollpunktstillstånd där vi kan befria oss, vi kan släppa tankar, oro, vi kan hitta hjärtat. Och gå från hjärna till hjärta. Att gå från dualism, separation, 2 hjärnhalvor till 1. Pulserande, starkt, passionerat hjärta. Och detta är då ett så stort helande i de här dagarna. För här är det ju en konjunktion med Chiron. Att vi har haft så mycket programmering, så mycket hjärnkontroll, så mycket som påverkar oss att vi bara kan slappna av oss själva och släppa allt det här gamla. Låt det vara. Omfamna om det behövs. Lev ut sorgen om det behövs, men låt det gamla vara. Och nu bygger vi det nya med oändliga möjligheter med vår själ. Med våra liv, med det som, allt det vi har lärt oss, allt det kvantskapen som vi har lärt oss, allt det liv som vi har. För att Uranus är ju då 0,00 grad i oxen. Och de här timmarna under själva, just före fullmånen, just före nymånen, de här timmarna sätter då tonen för de närmsta 7 åren för Uranus, en av jätteplaneterna.
som är styrare av den nya tiden, som är rebellen, som ger plötsliga insikter. Det handlar om elektricitet. Det handlar om, framförallt om vårt högre medvetande. Kollektivt högre medvetande går in i moder jord. In i det fysiska. Och vårt individuella egna högre jag kommer in i vår kropp. Oxen. Och här har vi ju Mars som tuffar på här. Sakta, effektivt, säkert, jordnära. Vår maskulina passionerade kraft. Så de närmsta 7 åren beskrivs av de här energierna som det här horoskopet ger. Det sätter tonen för de här åren. Och då har vi ju givetvis den här stora konjunktionen då. Månen, solen och Neptunus i fiskarna här. Som är en sån spirituellt uppvaknande, en sån möjlighet att ge liv till det nya, ge kunskap, ge visdom, ge kontakt med källan och att komma ur illusioner, komma ur allt det gamla, komma ur allt som har lurat oss, allt som är distraktioner, alla såna här som vi har använt och som vi har fått ta till för att överleva. Vi behöver inte dem längre. Vi kan komma in i källan, till oss själva, till närheten, till vårt hjärta. Att släppa alla förväntningar, att bara vara, det är mycket Uranus och synkronicitet. Att bara vara och lita på att livet ger oss det vi behöver. Och sen tar vi våra steg givetvis med vår fulla manliga kraft, den nya gudomliga massenergin här. Och vi har en jättefin till nymånen, en sextil till Saturnus och Pluto. Som gör att vi kan förankra det här i vår tredimensionella värld. Vi kan manifestera på ett helt annat sätt när vi släpper det gamla. När vi stiger in i den energi som vi har med oss. Vår källa. Vår stjärnfröjursprung. Och vi har en kvadratur till nymoden från Jupiter som expanderar allting. Och som visar var är det. Du har dina illusioner. Var finns de? Släpp. Venus är här i kvadratur till Uranus. Allt som inte är av kärlek väcks, belyses och vi hittar vår individuella, originella, egensinniga kärlek som transformeras. Våra liv transformeras, vårt yrke transformeras och vi hittar närheten till oss själva, våra barn, vårt inre barn och allt det här som jag brukar prata om. Men det är så starkt för det är vårt själv, det andra huset för norra Norden här. Vår självkänsla det handlar om. Att lita på dig själv i alla lägen. Men gör du inte det så bryt ihop och så tar vi nya tag. Så lita på dig själv, hela dig själv. Ta hand om dig själv, ge kärlek till dig själv. Du är värd allt. Du är värdefull. Och då ska jag titta lite på nymånen som jag redan har sagt en del om. Och då har vi ju nymånen här då vid 15 grader och 47 minuter. Och där har vi 6:an och 11:an. 6:an som ger att hjälpa, vara till världens tjänst, service. Men ge det till dig själv också. Och 11:an som är ett mästarnummer här. Och det är ju väldigt nära Neptunus här. En sån kontakt med källan så att det inte är klokt om man säger så. Det är fantastiskt. Jag är lycklig att kunna vara astrolog i dessa tider. Att kunna förmedla det här och påminna dig om dina energier, om ditt kosmiska ursprung, om allt detta som sker och vår oändlighet. Det är ju fiskarna. Det är oändligheten. Det är källan. Det är det formlösa, det är musik, det är det fria. Och att hitta det i ditt liv så att du kan vara den gudomlighet som är menad att du ska vara. Som du själv har valt när du stigit ner till det här livet. Och då har vi ju här Merkurius i den sista graden i fiskarna tillsammans med Chiron här. Och här finns ett Guds finger från Osiris vid Regulus.
Kungen och drottningen, vi är kungar i våra liv. Kung av allt, drottning av allt. Osiris är underjordens kung. Nollpunkts energi här vid Regulus, som också är de magiska djurens hemvist. Och det här Guds finger, en jord, pekar ner mot Merkurius och Chiron, att hela de här tankemönster, allt det här som har snurrat omkring, att släppa, andas, bara vara. Och det är Pallas Athena som är den andra benet i den här jorden. En krigare är vi. Vi behöver ta fram vår själens krigare, vår energi, att nå det här djupet i oss själva. Och gör vi inte det, så kommer livet att göra det. För här har vi ju så mycket som hjälper oss med detta. Det är fortfarande Uranus i en kvadratur till nordernas axel här. Och som ger den här inre drivkraften till förändring. Och vi har Pluto och Saturnus tillsammans med södra Norden här i stenbocken. Venus i kvadratur till Uranus. Kärlek, kärlek, kärlek. På ditt sätt, ditt individuella sätt. Inte efter några gamla mönster eller några sådana här fåniga regler som har funnits, utan på ditt sätt, till dig själv och till din värld. Och nymånen är då i sjunde huset här. Att hela, för det här är också Chiron och allt den andra där, relationer med andra och med sig själv, att hitta kvantskapandet och utgå från det, och därmed kunna vara mycket friare i relationer till andra, för att du är dig själv. Och gör det enkelt. Och om fjärde dimensionen är att vi böjer tiden, vi förändrar, vi gör kvantsprång, vi hoppar i dimensioner, vi är multidimensionella varelser, så är femte dimensionen nuet. Och jag brukar uttrycka det som så att vi har tidigare liv vid planeter kring andra fiskstjärnor. Egentligen så är det ju högre dimensionella liv, och det är nu. Det sker nu. Det är helt otroligt. Men kvantfysiken säger det, oändliga möjligheter. Och därför så är ett nyckel till att komma in till femte dimensionen att släppa alla tankar, även den tro och trosuppfattningar du har, för att de beror ju på en perception, en visdom du har. Att släppa de gamla bilderna och bara vara i nuet. Bara vara i vårt oändliga nu. Nu är solen kommer, det är vår på gång. Jag kan sitta ute på verandan för första gången. Det är fantastiska tider. Mycket stark nymåne. Sätt en intention. Vad är det du prioriterar mest? Jag brukar ta ett område. Du kan ju ta flera. Det är ju precis som du vill. Du bygger ditt eget liv på ditt sätt. Men sätt gärna en medveten intention. Vad vill du förändra i ditt liv vid den här nymånen? Meditera, ta hand om den energin och se vad som händer under den kommande månaden. Och jag bara som en liten varning. Det går mycket fortare att manifestera just nu. Var beredd på att ändringarna kommer. Och sen har vi då Uranus in i oxen. Det är också allt det här med moder jord. Att det kommer bli förändringar. Det kommer att bli utrensningar. Men det första som sker är ju att vi förändras in i oss själva. Kommer det bli förändringar i ekonomiska systemet, i allt detta. Men vi är ljuspelarna som gör förändringen, och vi behöver stå kvar i det här nuet och i de här kvantsprången och dimensionaliteten och lita på förtröstan av att vi får i stunden det vi behöver och inte gå tillbaka. Vi spelar fortfarande upp de här gamla bilderna att vi behöver göra, jobba hårt och så vidare, linjära tiden. Vi spelar upp det här gamla ett tag här. Det existerar liksom i samband. Samma med varandra. Men vi börjar fatta nu mer och mer vad det handlar om. Vi börjar slappna av och vara oss själva. Och gör det enkelt, gör det smidigt. Och förändringen sker inuti. Och därför så syns kanske inte så mycket utåt än. Men det kommer, jag lovar, det kommer kring
Uranus i moder jord oxen. Som Uranus då kommer vara de närmsta 7 åren. Och vilken start på den perioden. Vilken fantastisk start. Och för att fira detta så har jag då de här reorna. 25% rabatt på Stjärnfrörapporten. Eller 25% rabatt på kvantfödelse, progressiva horoskopet. Jag har även solretur och drakoniskt horoskop. Passa på att utnyttja rabatterna. Hör av dig till mig för att få information. Men läs först på hemsidan. soulwarrior.se soulwarrior.se. Det finns information där. Följ informationen, hör av dig om du har några frågor. Och varmt välkommen till Limhamn till 24 mars till, om du har möjlighet att komma. Det är fantastiskt att ses i det fysiska. Det är också något vi är på väg emot nu. Att komma mer och mer in i telepatisk fysisk kontakt med varandra. Helandet pågår. Jag ser här att det är sjätte huset också. Det här kost, hälsa, motion. Allt detta påverkas så starkt av den här nymånen. Att hitta nya rutiner för ditt liv. Tack och varmt välkommen in i den nya tiden. Hej då!